André Olofsson, Gransjöns Kiara Lova Öström, Gransjöns Krummelur Vilma Johansson. De är fem stycken till antalet och har 100 meter kvar. Till start. Startbilen är den axar och de är iväg till uttagningslopp till minielitloppet 2024. Det är fyra Gransjöns Kiara som öppnar. Kvickt, där kommer fem Gransjöns Krummelur. Fyra Gransjöns Kiara förut, den är fem Gransjöns Krummelur. Stallkamraterna går undan. Med bakom, där finns två Lady Marion, tre Månstorps extra. Vi kommer in mot den första svängen, markförlust under vägens gång. Då har det varit för två Lady Marion. Ett skalet följer med bakom som tredje. Då är det fem Gransjöns Krummelur som kör till mot invändningen stallkamraten. Fyra Gransjöns Kiara, vi är i mitten av den första svängen. Följer det gör luckan ett lätt skarlet som tredje, följd av tre Månstorps extra. Två Lady Marion avslutar en bra bit bakom. Markförlust då för tre Månstorps extra. Det är fortsatt körning om ledningen till invändigt fyra Gransjöns Kiara. Fem Gransjöns Krummelur finns ständigt på utsidan. Där bakom ett Scarlett som tassar med där bakom som tredje. Har dock några längder att hämta in på ledarduon. Vi kommer upp till 500 meter. Halvarvet gott folk. 2.04! Fyra Gransjöns Kiara är den som leder med fem. Diskvalificerad nummer två, Lady Marion, Lova Bjerke Frankell. Luckan finns ner till konkurrenten där bakom. Där finns ett Scarlett. Fem Gransjöns Krummelur tar över med varvet kvar. Fyra Gransjöns Kiara följer med där bakom. Luckan ner till ett Scarlett. Lucka i sin tur till tre Månstorps extra. Jättelucka sedan till avslutande två Lady Marion. Vi har alldeles strax 900 meter kvar till mål. Fem Gransjöns Krummelur testar att runna från fyra Gransjöns Kiara. Närmar sig sakta men säkert. Gör ett Scarlett som börjar få närkontakt med ledarduon. Luckan ner till tre Månstorps extra. Avslutar det gör två Lady Marion. Men det är fortfarande en kvartett långt fram. Det är fem Gransjöns Krummelur. Skaffar sig några längder till fyra Gransjöns Kiara. Där bakom ett skalet som börjar närma sig. Lucka i sin tur det till tre Månstorps extra. Så ser fältet ut när vi är på väg till 1000 meters passeringen. Fortsatt ledning fem Gransjöns Krummelur. Sedan lucka ner till fyra Gransjöns Kiara. Där i ryggen ett skalet. Vi kommer då upp till 1000 meters noteringen. Då klockar vi till 2.10,2. 2.10,2. Fem Gransjöns Krummelur har skapat jättelucka till konkurrenterna. Ett skalet på väg framåt i andra spår. Där invändigt finns fyra Gransjöns Kiara. Men det är långt fram till Vilma Johansson och fem Gransjöns Krummelur. Som har mindre än halvarvet kvar. Fyra Gransjöns Kiara följer med bakom som tvåa på utsidan. Ett skalet in i slutsvängen. Jättelucka till tre Månstorps extra. Vi är i mitten av slutsvängen. Ledningen håller fem Gransjöns Krummelur. Som skapar större lucka ner till fyra Gransjöns Kiara. Försvarar den andra platsen mot utvändighet skalet som har fått upp farten. Lucka i sin turné till tre Månstorps extra. Men in mot upploppet så är det klar ledning för hemmahästen fem Gransjöns Krummelur. Ett skalet är på väg via andra spår. Har och en bra bit fram till fem Gransjöns Krummelur. Där invändigt försökt stretar fyra Gransjöns Kiara. Inför upplopp fem Gransjöns Krummelur ensam på plan. Fem Gransjöns Krummelur i andra spår längre bak. Ett skalet. Fyra Gransjöns Kiara finns kvar invändigt. Men det är defilering sista biten med mindre än 100 kvar. Vilma Johansson, Malin C. Johansson, välkommen till Elitloppet Gransjöns Krummelur.